2237 löser exakt. Ingen miniräknare betyder det. Okej, okay. så tar vi... Så tittar vi. Det är viktigt att ni gör ordning på dem. Att z först upphöjt till 2. z upphöjt till 2 först och sen z och sen... Det sista är konstanttermen då. Ska titta. Oh. Så har vi titta? A. 3 z upphöjt till 2 plus. Nej, kanske inte plus. Kanske det är minus därför är det minus 8 där. är minus 18 z där. Vi har minus 18 z där. Så har vi minus 18 z plus 45 är lika med 0. Okej, okay, vi ska förtydliga där. Okay? Då har vi tre där, vi vill bli av med den. Så dividerar vi med, med tre allihopa så får vi zeta och på till två. Minus 6 zeta vad blir det? Plus 15. Är Lika med 0. Så har vi p som är negativ 6 q som är 15. Då har vi zeta. Lika med, vad blir det? Negativ. Där nu då p som är negativ 6 dividerat med 2 plus minus rutan ur. Vi har negativ 6 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus q som är 15. Så har vi två negativa, så har vi positivt 3 plus minus negativt 3. Negativt 3 upphöjt till 2 är 9 minus 15. Då har vi 3 plus minus roten ur negativt 6. Och vi har i och upphöjt till 2 är lika med negativt 1 det är den som vi måste använda. Så 3 plus minus ruten ur. 6 i upphöjt till 2. Nu kommer se kommer Z1 jag Här är lika med 3 plus den. Och jag följer boken då, så att ni blir inte blir förvirrade. 6 först. i al sedan ruten ur wa andra konjugata pedan sebelir ram konjugata pedan minus ta ber minus tar da. dan oke okay. Wait, Så ser ni att det finns, det finns kvadrat där det finns kvadrat där också. Så vad ska vi göra först? Vi, vi måste utveckla dem bägge två. Den är en kvadrat som vi har Känner ni igen er, hoppas jag. Det finns som heter a minus b i kvadrat. är samma sak som a i kvadrat minus 2ab plus b i kvadrat. Det är den som vi ska använda. Den här är plus. Så vi kan bara ta plus där och plus där om det är ett plus. Så. Det är minus. Den som jag har skrivit först. Där. Vi. där. Så har vi zeta uppe i del 2. Minus 2 multiplicerar med zeta multiplicerar med 1. Och sen vi har plus 1 uppe i del 2. Eller kan med. Nu har vi plus där nu. Så skriver jag bara så plus. Exakt samma. Vi har två z i kvadrat. Och så den här i hela är en a på något sätt. Plus. Två multiplicerar med a är två z. B är fyra. Där är fyra är b. Plus. B, fyra i kvadrat. Plus 18. Och sedan har vi, kan vi väl förenkla så har vi z upphöjt till 2 två minus 2z, två den här är 2z, plus 1. Då har vi vänsterled nu då, högerled. 2 upphöjt till 2 är 4, z upphöjt till 2, plus 2 gånger 2 gånger 4 är 16, z, plus 4 upphöjt till 2 är 16 plus 18. Samla allting. re är minus z upphöjt till 2 plus 2z minus 1. Minus 2, äh nej, minus z upphöjt till 2. Förlåt, jag ska sätta bort den. Allting som ni gör på den här sidan, vem ser ni måste jag göra? På höger leder också minus z upphöjt till två plus två z då blir det minus ett. Så den här allting här är noll. Den är noll, den är noll, den är noll. Så noll är lika med. Här har vi tre z upphöjt till två sen får vi 18 z så har vi, vad blir det den här? 34 minus 1 33 34 minus 1 plus 33 Vi har, för att kunna använda den här vi måste se till att den här blir 1 så vi multiplicerar alla med 3 Så har vi 0 är lika med vad blir den här då? z 2 plus 6 z. 1. Vad har hänt? Ja, plus 11. <laughs> Förlåt. Eh, Okej, okay. nu när vi är klara med den så har vi p lika med 6 q som är. Ska vara lite högre där är lika med 11. När vi är klara med den så kan vi använda den här. Jag kan ta en annan penna så att ni ser vad jag gör. x nej, z är lika med vi har negativ p som är 6 dividerat med 2 plus minus Vi har 6 dividerat med 2 i kvadrat minus q, är q. 11. Så. Här har vi negativ 3 plus minus. det är 3 och till 2 det är 9 minus 11. Negativ 3 plus minus. Rutan ur av negativ... Vad blir det? Negativ 4? Nej, negativ 3 också. Två, förlåt. Två, tänkte väl att nånting är inte sämre. Det ska vara två. Så. Och vi har negativ tre plus minus. Vi har e upphöjt till två eller alltså lika med negativ ett. Så har vi negativ ett i den. har vi två e upphöjt till två. Nu är vi redo. Z1 är lika med negativ 3. Vi fortsätter bara den här rutan plus. ruten ur 2. Vi placerar med i. Och det seta, seta två, är Z2, R negativ 3 och vi har negativ där, negativ ruten ur 2 gånger i.